Och med mig har jag kanske Göteborgs mest kända journalist, okay. Janne Josefsson. Ja. Välkommen Janne. Tack. Du är här idag för att jag har bjudit in dig. Ja. För du har gått i pension. Och det tyckte jag var så chockerande. Nej, jag har inte gått i pension. Jag har inte gått i pension och jag höll på att säga att jag kommer inte göra det heller någon gång. Men det gör jag nog. Nej, jag har slutat på Uppdrag granskning. Det innebär ju inte att man lägger av helt, utan jag håller på med en ny serie som kommer till våren. Så att det är inte lätt att lägga av när man har jobbat som handelsresande i dålig stämning i så många år. Ja. Men du, slutat på Uppdrag granskning och ny serie. Jag har förstått att det kommer handla, den nya serien, om din karriär, fast ändå blicka framåt. Är det liksom en korrekt beskrivning? Kan du inte berätta lite helt enkelt om nya serien? Ja, alltså det är ju ett försök att under de 40 år drygt som jag har varit som journalist, där jag har varit samhällsjournalist, jag har skildrat samhället utifrån olika utgångspunkter. Och det är ju spännande på många olika sätt att se hur blev det. Och det finns en dramaturgi i det. Man frågar ett reportage som man kanske någon har kommer ihåg som är 20-25 år gammalt. Hur gick det för den här tjejen? Hur gick det för den här killen? Hur gick det med samhällsutvecklingen? Jag har ju varnat genom väldigt många reportage för den utvecklingen som vi har kunnat se på senare tid i förorterna. Där man till och med från till och med statsministern pratar om att sätta in militärer och sånt där. Och också riskerat rätt mycket genom att varna för den utvecklingen. För man har hela tiden sagt att nej, men du överdriver, Janne, det här är ingen fara. Och framförallt ska jag nog vilja säga att Socialdemokraterna har inte velat inse att vi får ett samhälle där de kunde leverera. Jag är själv född i Biskopsgården, där de kunde leverera konkreta saker. Semester, bil, man kunde hyra en sommarstuga, barnen fick gå i bra skolor och sånt här. Den tiden är förbi och det var nog svårast för socialdemokratin att kunna erkänna det, och det gör de kanske inte än idag. Mm. Nu har vi ett helt annat läge. Och därför går jag tillbaka till olika reportage också härifrån Göteborg om Bergsjön där jag gjorde reportage. Kan du inte berätta? Jag precis berätta. Nej, men det, av de då var det 1994 gjorde jag ett reportage till exempel om Bergsjön som handlade om ett litet radhusområde i Bergsjön, och så gick det en tunnel igenom, så kom man till Kometorget och Atmosfärgatan där det bodde andra människor än vad det gjorde i själva radhusområdet. Och det var en gubbe som sa till mig, nu installerar man Mandela i Sydafrika, man avvecklar apartheid, vi bygger den här. Det var därför jag gjorde det. Nu har det gått 25 år och därför är det intressant att se vilka bor nu i det här lilla radhusområdet. För då sa en gubbe där att ja, det är så bra för här måste man ha pengar, så hit kommer inte packet. Mm. Sa han väldigt hårt, och råkade naturligtvis väldigt illa ut för det tyvärr. Det är ju konsekvenserna ofta. Och, så det är helt enkelt utgångspunkten. Jag har gjort även andra program om Bergsjön. 91 gjorde jag om en mamma som mördade sitt eget barn i Bergsjön. Och då dök jag på att det var Göteborgs mest kriminellt belastade gata. Och det är också intressant att se vad har hänt med det. Och också ett reportage som jag ångrar väldigt mycket, som handlade om barn i 14-15 års ålder. Där jag frågade dem om en ökänd gangster här i Göteborg som jag har mött många gånger på olika anstalter, som heter Dano Akar. Jag frågade honom vid något tillfälle på Kumla, tror jag det var, skulle du röra mina barn om jag gör någonting som du inte gillar? Nej, absolut inte, Janne, det kan du vara säker på. Däremot skulle jag se till att någon plockar dig framför dina barn. Ja, det var ju hyggligt, så ja, då är det ju inte så farligt. Men då åkte jag upp till Rymdtorget med en bild på Dana Karl. Lina McBull, en tuff tjej på Uppdrag granskning som vågar göra saker, gjorde ett reportage om honom, för han stack till Turkiet då. Och jag har en bild på Dana Karl, åker till Rymdtorget och frågar tjejer och killar, vet ni vem det här är? Och upptäcker att han är en hjälte för dem. Väldigt mycket, både för tjejer och framförallt killarna. Och de uttrycker det, och det läggs ut på YouTube, och det är ju där man hamnar om man går in på Bergsjön. Vi har fått bort det nu. Och jag ångrar det reportaget, för jag fattar inte riktigt i vilken förfärlig situation jag försatte de här killarna i. Och jag trodde jag kunde koderna i förorten, men jag kunde inte det. Jag frågade den ena pojkens mamma och pappa, och de sa ja, men vi har ju ett eget ansvar. Och
De när du säger att du försatt, och det på vilket sätt får de illa? Nej, alltså, maffian kom ju hem till den ene och den andra. De kunde inte gå i skolan. De blev jävligt hårt attackerade i förorten för att de hade sagt det de hade sagt. Liksom. De sa att man får skydd om man är med i OG. Och här är alla kriminella. Och jag säger nej, alla är inte kriminella. Men, så att de gjorde bort sig på något sätt. Jag fattar inte vidden. Och det är ju inte mina egna barn jag sätter i fara, som jag gör många gånger med de allvarliga hot jag har på mig. Men här var det andras barn. Men där är just den där konflikten mellan, så att säga, vårt uppdrag att göra granskning. Och här är det allvar, tycker jag. Jag tycker det är en viktig historia att pojkar och flickor i det här området har gangster som hjältar. Det är verkligen omskakande. Och så ska det vara så att säga, empatin, medkänslan, tänka vad får det för effekter. Så nu när jag går i mina egna fotspår så ser jag ju ibland att jag har ju haft, Alexandra och jag är väldigt olika och vi har råkat i livet på varandra många gånger. Men vi har väl det här engagemanget ihop även om vi skildrar olika saker. Och det gör ju att ibland, det är väldigt bra med engagemang, men det kan också slå fel. Och det har det gjort ett antal gånger för mig och det kommer jag försöka berätta saker som jag nu vet. Att du känner att du har gått för långt, är det du menar när du säger engagemanget har slått över? Det folk många gånger tänker på är ju kanske valstugereportaget, men det är jag stolt över faktiskt, för att och hade det hade inte gått att göra idag, för idag säger man öppet det man sa då. Och det var det kan man bara jättesnabbt säga att det var ett reportage du gjorde i Uppdrag granskning. Ja, 3 dagar före valet 2002, vilket ledde till det avgjorde valet till många som säger, jag vet inte. Och skit detsamma, det får du väl göra då. Jag hade inga avsikter att spela någon roll i valet. Jag ville bara ta upp det som jag uppfattade var valets viktigaste fråga. Och jag mådde dåligt av det här att man sa en sak officiellt och inofficiellt som något annat. För det är demokratins absoluta fara. Och det är det man har gjort i väldigt många. Det är ju där. Varför tror ni att invandrar- och flyktingfientliga rörelser får kraft? Jo, naturligtvis att de etablerade demokratiska partierna har lämnat walkover i den viktiga frågan. Plötsligt vänder de och nu för de ungefär den politiken de tidigare kallade för, eller Löfven kallade för fascistisk. Den politiken men för dem där nu. Kände du, där slog det inte över engagemanget, utan du refererar till andra reportage där du har känt att ja, det här blev liksom... Men det finns också andra som... Ja, det var ett reportage, men jag tänkte, det är så jävla många reportage jag har gjort. En del har jag förträngt, en del har jag glömt, en del är jag stolt över, andra är jag mindre stolt över. Det var ett socialt reportage. Jag har gjort väldigt många sociala reportage. Och så tänkte jag repressera ett reportage någonstans ifrån Sverige. Där det var en total misär. Alltså folk, vuxna människor låg, var helt sönderförsupna. Och de bodde i baracker ute i skogen och det var någon politiker som kom på den fantastiska idén att de skulle integreras ute i bostadsområdena. Men i barackerna, för de kan ju inte bo i vanliga lägenheter. Och det ville inte de då. Och då togs jag dit bland annat av en tjej som visade sin mamma och pappa som låg i total misär. Och när jag försöker söka den tjejen igen, för jag tänkte det här är ett jävla starkt reportage. Sådana reportage görs inte längre. Så hittade jag inte henne på telefon och då hittade jag hennes syster. Och då berättade hon, när hon hör att jag kanske ska repressera det, att detta har varit så fruktansvärt att detta har visats i tv. Det som den ena systern ville ha med i tv skämdes hon för, det var en familjehemlighet. Hon satt och läraren i hennes gymnasieklass visade det här tv-reportaget och ingen visste ju, men de visste ju att det var hennes föräldrar. Hon skämdes att hon fick ett trauma nästan. Och de hade nyårsrevyer i den stan och sånt där. Det jag var stolt över, jag kunde inte se att det var något fel, så var det ju naturligtvis någonting som jag känner att herregud, jag har ställt till med det för den tjejen. Det var inga roliga grejer. Nej, jag tänker den här enorma engagemanget, det ser man ju här nu också, nu sitter enorma drivkraften. Var kommer den ifrån egentligen? Har du alltid haft det? Jag vet inte om jag alltid har haft det, men jag har ju velat betyda någonting som journalist. Och då gäller det väl att man hittar någonting som man är engagerad i. Och det har ju varit så att säga, orättvisa missförhållanden, klassamhället. Det är ju därför alla jävlar har trott att jag var kommunist, vilket jag inte har varit och verkligen inte är. Jag hatar nazister lika väl som jag hatar kommunister.
Och därför gillar jag inte bokmässan. Jag tycker det är en skandal att vi inte har en journalist, inte en författare som går här och reagerar på att yttrandefriheten är strypt här. Här gick de med gaffatejp förra året för att Nya Tider inte skulle få vara här. De är inte här heller nu. De får inte vara här, vilket jag tycker är en feghet utav enorma mått. Däremot kommunistiska partiet som hyllar Nordkorea. Här får vi väl se Sven Walter och några andra vara med. Ingen reagerar, inte en journalist reagerar om det här motsägelsefulla. Jag blir förbannad, det är mitt engagemang. Och någon måste bli förbannad på det som alla andra tycker är så jävla bra, tycker jag. Vi pratade om valstugereportaget lite kort. Hade man kunnat göra valstugereportaget idag inför årets val, tror du? Man hade kunnat göra valstugereportaget idag, men man hade inte fått det resultatet. Det var ett program som egentligen inte tog ställning till vad de sa. Vad det visade var att det var liksom double talking. Va? Det vill säga, min erfarenhet av som har jobbat med radio och tv hela livet är att det är så utstuderat det där att man säger en sak när kameran är på och något helt annat när kameran inte är på eller när man tror att man pratar privat. Och det där är demokratins stora problem. Det lätt känner folk, de ser det. Det är ju därför när jag frågar någon när jag var i USA när Clinton sa att inga muslimer ska in i USA. Tror du att han kan bli republikanernas presidentkandidat? Ja, och så fick jag det förklarat, sen blev jag ju till och med president, just att folk är fed up med de här vältaliga politikerna som står framför kameran och säger God bless America. De är demokrater, de är liberaler här hemma och överallt, men de är inte intresserade av att lösa de samhällsproblem som folk själva ser. Och vi lever ju i ett värre klassamhälle idag än vad vi någonsin har gjort, trots att oberoende vilken regering vi har. Jag började ju på Riksradions samhällsredaktion. Och sen hamnade jag frivilligt på lokalradion, Radio Göteborgs redaktion i Borås. Och det första jag gjorde var för nyheterna. Då skulle jag intervjua en moderat politiker och en centerpartist som jag visste inte kunde samarbeta. Och då frågade han moderaten, hur kan du jobba ihop med centerpartisten här? Ja, vi kommer från olika förhållanden. Jag som industriledare och han som lantbrukare kommer från olika förhållanden, vilket är ett väldigt gott resultat för kommuninvånarna här. Och så stängde jag bandspelaren och då tittade han lite så här över axeln och sa så här: det fattar du själv, den bondläppen går ju inte att vistas i samma rum som. Nej, så visade han bara ut mig, det var de var vana vid det. Men då gick jag tillbaka till lokalradiostationen och sa att det här sa han officiellt. När bandspelaren var avstängd, då säger han att den bondläppen, och det tog ju bara några sekunder, ringer han och var förbannad. Men min erfarenhet gjorde, det var därför vi gjorde valstugereportaget, att jag hade en aning om att här spelar man falskt. Då låg migration och invandrarfrågan ner på 14:e plats enligt alla. Men jag tänkte, det här snackar folk om överallt. Och i byggbaracker och på sjukhus och på arbetsplatser och på fester. Så jag kände, det här pratar man inte sanning om. Därför vi åkte ut och gjorde det. Och att det sen fick ett resultat på valet, det är liksom, det får det vara. För det var inte avsikten att drabba något särskilt parti. Jag tänker på det. Du har jobbat, vad är det, 40 år som journalist snart? Ja, jag gick ut kommunisthögskolan 1975. Har du liksom några råd till unga journalister idag? Vad ska man liksom tänka på? Du har ju samlat på dig jättemycket erfarenhet nu. Jag tänker bara på det här sista nu som har kommit fram lite grann om Lina McBool på Uppdrag granskning. Jag har ju lämnat Uppdrag granskning med liksom att våga göra saker som går emot, inte hela Lina tiden. Lina McBool gjorde det uppmärksammade reportaget om MeToo som sändes innan sommaren. Hur media så att säga går bananas och alltså att hela tiden ställa sig på den så kallade rätta goda sidan, vara mot mobbing, vara mot rasism, vara mot sexuella förtryck och alltihopa det här. Men att våga gå emot i de här hela tiden polariserade frågorna om tiggeriet. Det är inte så att alla tiggare är utsatta för organiserad brottslighet av romska bossar.
Men om man försöker ta reda på det, hur är det egentligen? Då riskerar man att bli kallad att man hatar tiggare eller mot tiggare. Jag gjorde om det romska lägret i Malmö som sen stängdes efter det reportaget. Jag hade inga avsikter att det skulle stängas. Jag ville bara ta reda på hur det var. Eller när vi tar upp afghanska flyktingbarn. Är det så att de uppger en lägre ålder för att få stanna eller inte? Det kallade Aftonbladet för vandringssägen och råttan i pizzan. Till och med Rädda Barnens ordförande sa det. Men när vi går in, våran uppgift som journalister ska inte vara att ta politisk ställning. Det är jätteviktigt att vi inte ska göra det. Vi måste gå in och titta, kan det vara så att de uppger det och att det till och med gynnas av det systemet vi har? Ja, det är flera, men alla gör det inte. Eller när jag gör om barnfattigdom med den Rädda Barnen uppger att vi hade en kvarts miljon fattiga barn som inte hade mat och som inte hade kläder på vintern. Och då blir jag så jävla upprörd. Där har du engagemanget liksom. Vi måste åka ut och gestalta detta. Det är inte klokt, men jag märker de bluffar om det. Fattigdomen såg inte så ut. Jag åkte till de största områdena i Sverige, i Fagersta, i Eskilstuna, i Malmö, i Göteborg och frågade och ta reda på hur såg fattigdomen ut. Den såg inte så ut. Det var en invandrarkvinna som låg på sängen och käkade medicin och tyckte, jag får inget jobb, jag går bara i någon jävla omskolning hela tiden. Hon hade pengar till mat, hon hade pengar till kläder. Så det var en överdrift. Ingen vågade ställa frågor till Rädda Barnen, för då riskerar man ju att vara... Hur är de goda? Då är man ju liksom, jag blir ju kallad då, då blir jag ju kallad... Reinfeldts pressekreterare. Tidigare blev jag kallad moderatätare. När jag gjorde till exempel, jag tyckte det var viktigt att granska det antifascistiska våldet är alltid ett självförsvar. Och de flesta journalister tycker, ja det är det väl, det är det väl. Vi är väl antifascister allihopa. Men är det ett självförsvar i alla lägen? Och när jag sa på tv och radiohuset att jag skulle göra det. Först gjorde jag om det högerradikala våldet, alltså NMR. Vi var de första som gjorde om dem. Och sen sa jag att jag ska göra om vänsterextremas våld. Och då sa man, men det våldet är ju jättefint. Och det är väl bra att det antirasistiska våldet och antifascistiska våldet. Och då kunde jag gå in på YouTube och se där man i stolthet lägger ut. När man går in med yxa, slår sönder dörrar, släpper in gas i lägenheter där det ligger barn. Och ingen annan journalist överhuvudtaget har visat detta. Det är ju fan inte klokt. Att det inte är det tycker jag. Eller när jag såg Fatema gå förbi här med Alexandra. När vi gjorde om afghanska barn och utlämnandet av dem. Och jag gjorde om en som inte fick stanna här för att hans bror skulle ta hand om honom. Men han var ju blind så han tog livet av sig. Men jag möter Fatema och jag tror 200 journalister hade intervjuat henne innan. Och då ställer jag frågan till här. Du säger ju att alla afghanska ungdomar som kommer till Kabul, som kommer tillbaka, kommer att dö. Ja, säkert säger hon, de kommer att dö. Kan du berätta, för vi åkte till Kabul också. Kan du berätta för mig vilka belägg du har för att de ska dö? Och då blir hon alldeles tyst. Och då säger hon, men jag menar psykisk död. Ingen annan ställer den frågan. Det innebär att det finns utrymme för journalister i det här landet som ställer de frågor ingen annan ställer. Stort tack, Janne. Vi ser fram emot programmet.